När jag fick beskedet att jag har spridd bröstcancer rasade min värld samman. Jag kommer ju aldrig bli frisk. Men jag behöver fortfarande hjälp att lindra min smärta, uthärda min oro och bearbeta min sorg. Och se till att kroppen funkar så bra den kan. För även när livet inte går att rädda är det viktigt att ta hand om det som fortfarande är friskt. Jag behöver med andra ord rehabilitering. Ändå är det inte något som prioriteras för mig som har spridd bröstcancer. Mitt viktigaste stöd är mina nära och kära. Men de har det lika svårt som jag. Det finns riktlinjer kring rehabilitering för alla som lever med cancer. Även om den är spridd och inte går att bota. I det nationella vårdprogrammet för cancerrehabilitering står det klart och tydligt att alla som får en cancerdiagnos bör få rehabilitering från dag ett. Men så ser det inte ut i verkligheten. Därför vill vi att ni beslutsfattare ska säkerställa att det finns tillräckligt med resurser för rehabilitering och att riktlinjerna efterlevs. Som en hjälp på vägen har Bröstcancerförbundet tagit fram ett beslutsunderlag för rehabilitering vid spridd bröstcancer. Det innehåller en checklista så att du kan hjälpa till att fatta rätt beslut till fler. För med rätt stöd och hjälp kan vi ta hand om det som fortfarande är friskt en tid till.